Det var på Kivings marknad de möttes hon och han. Det var i juli månad de träffade varann. Han var fakiren Karlsson, han stack sig med en nål och sluka eld och lågor och steppade på kol. Och hon var strippanella, barn född i Norrtull, med gyllene knapp i naven och lagom mycket hull. Hon dansade så fagert till ett handklaver, och ett föll plaggen på scenens till och ner. En liten, liten tygbit som hängde på en tråd var allt hon hade på sig vid numrets slutapplåd. Och varje kväll i veckan hon tappade sitt tyg med rosenröda kinder, för hon var fasligt blyg. Att Karlsson var förälskad, det såg man tydligt på hon. Varenda föreställning han stod bakom ridån. En afton klev han in ut i strippanellas loge, och med en nobel bugning han gav henne en bråd. Och sa det sköna Ella, följ med mig till mitt rum. En dubbelsäng jag äger och spik på 4 tum. Den stackars strippanella, hon viskade ett ja. Hon visste ej vad ödet i bakfickan kan ha. Hon följde till hans husvagn och steg i rummet in. Fakiren släckte lampan så het i sin och skinn. På morgon låg fakiren och snarkade och log. Men stackars strippanella, förblödde hon och dog. Den säng som för fakirer är toppen absolut, betyder blott för andra ett grymt och blodigt slut. Så akta ner i flickor för marknaden i Kivik, och undvik jämt fakirer och underlag av spik.